Kan det vara ett slutspel så fick man inte göra jobb med. Yes, bra. Har vi allting som den ger utslag och den ger också ut? Ja. Hej Robin Norell. Hallå. Hur är läget? Det är bra, tack. Ja. Hur är fötterna och ljumskarna och kroppen? Jo, men man börjar komma igång så det är, kroppen börjar värna sig efter, vad är vi inne på andra veckan nu? Mm. Och ni kör dubbla pass nästan varje helt. Hur är det att tillbaka in hockeymässigt? Är det som det minsta? Ja, det är alltid lika kul att köra igång och man är lite ovan i början, men desto mer man kör desto mer kommer man in. Det är som att cykla liksom. Det är lite ovant i början, men sen när man väl är igång så är det bara att trampa på. Mm. Hur har sommaren varit? Jag förstår att du har varit ute och svängt om lite. Jo, men den har varit jättebra. Mm. Haft jättebra väder och väldigt lugnt och skönt. Så att man har fått njuta ordentligt. Träna lite här och där när man känner fört. Och verkligen haft det jättebra med bra mat och bra sällskap. Mm. Du har spenderat väldigt mycket ute på havets böljande blå, va? Jo, men man har varit ute en del. Vi har varit över till Öland. Och varit nere mot Mönsterås och varit uppåt lite mot Västervik, så vi har varit runt faktiskt. Mm. Mycket i Oskarshamns skärgård då? En gång till. Mycket i Oskarshamns skärgård och runt. Det stämmer bra. Mm. Så den är jättemysig och jättefint vatten och kanske lite för kallt, ja. Men man får hoppa i och sen upp igen så blir man varm igen. Jag tycker alltid det är lite för kallt oavsett. Jaså. Ja. Nu är det tisdag och imorgon är det onsdag, vilket betyder en annan båtresa över till Gotland. Mm. Vad minns du från förra resan dit? Förra resan var jättetrevlig. Vi tränade 2 dagar, sen var det match mot Linköping och sen fick vi vara lite ner på stan med laget och lära känna varandra. Så det var toppenkul, så jag hoppas att vi får en lika bra vecka igen, vilket jag tror att vi kommer få med bra väder. Så det går nog inte att tumma på någonting där, utan vi kommer nog ha jättetrevligt. Du är ju, när man gör sitt andra år på Gotland med laget, då får man väl lite mer ansvar för att styra upp aktiviteter och stämning och sådär liksom. Har ni planerat något extra för de nya grabbarna? Jo, men vi har lite små planer som vi håller på och smider, men jag tror att vi kommer åka ner mot Tofta Beach, vara lite på stranden där, spela lite beachfotboll och bada lite och hänga lite, så det ska bli jättetrevligt. Sen framåt kvällen ut och käka lite gott och sånt där. Mm. Jag pratade med Tim förra veckan, så tyckte han att visst, träningen kan man ju göra oavsett vad man är, bara man har en is att förhålla sig till, men att åka iväg till ett gäng, det stärker bandet lite mer. Hur känner du inför för den tanken? Jo, men absolut. Jag skulle säga att det är en av de viktigaste aspekterna när man har ett lag och liksom verkligen vara tillsammans med varandra och verkligen i slutändan handlar det om att ge allt tillsammans. Så om jag tror att man känner varandra så pass väl, så kommer man ge lite extra varje gång när det börjar tuffa till sig. Precis, man lär känna varandra. Det kan vara bra att skämma ut sig lite inför de nya killarna också. Ja, men det är också liksom bjuda lite på sig själv liksom, och skratta tillsammans, det är väldigt viktigt. Mm. Och sen tänkte jag, det är fortfarande långt kvar, eller halvlångt kvar till första matchen, men hur går känslorna inför den? Vad som spelare, vad vill man ha svar på en första träningsmatch? Jag skulle väl kunna säga att en första match är alltid lite fram och tillbaka. Man är lite ovan i olika situationer, så det är jättebra att det spelas träningsmatcher innan riktiga seriematcher, för att man får komma in i många olika situationer och göra sig van med dem och lära sig hitta rätt till exempel i olika situationer när man kommer ut mot hörn, hur man ska ta sig till hörnet och fram och tillbaka in mot mål. Så det är små saker som man verkligen vill sätta framåt seriestart, så jag tycker att det är jättekul med träningsmatchen. Mm. Och vi har ju lite olika träningsmatcher, vi ska åka på lite roliga ishallar också. Vi ska ner till Lund för den match, vi ska till Vimmerby liksom. Man får säga lite annat också ju. Ja, men absolut. Jag tycker det är jätteviktigt att komma ut lite i landet och få andra personer som kanske inte går så på så mycket hockey och verkligen komma ut till deras närkommuner och titta rolig hockey som vi förhoppningsvis spelar. Ja, det tror jag också vi gör. Tippar du första matchen? Jag tippar 3-1 Oskarshamn. Bra. Tack för det, Robin. Tack.